En passionerad smältdegel av oväntade möten, historisk resonans och unika ljudlandskap. Arrangören, komponisten och dirigenten Hans Ek tilldelas Konstnärsnämndens stora musikstipendium för sin musikkonst. Hans är en musikalisk brobyggare som skapar nya, gedigna vägar både internationellt och konstnärligt. Grattis Hans Ek! Tack så hemskt mycket! Vad säger du om motiveringen? Stämmer den? Väldigt fina ord. Jag är väldigt smickrad och rörd över det naturligtvis. Om det stämmer, jag är naturligtvis väldigt glad över det. Och att jag kanske hoppas att om det är något som jag kunnat bidra med, utveckla, så kanske det är de här ljudlandskapen som kan binda samman olika typer av musik. Du är ändå ganska tydligt vad du gör och vad du inte gör. Det finns ju någon form av kanske missuppfattning det här med att det är någon slags genreöverskridande symfoni möter pop. Men jag vet att det är inte så du ser på det. Nej, jag tänker inte på det så riktigt. Utan jag är inte ute efter att jag ska blanda in någon annan stil eller att orkestern av sig självt gör att någonting blir klassiskt. Mm. För att det är inte liksom att lägger man till fioler till någonting, att det blir klassiskt av sig självt. Och jag har aldrig försökt liksom det, utan jag vill söka liksom musikens identitet och enhet som finns där och fördjupa mig i den. Och sen är ju orkestern mitt instrument, så är det ju. Och det liksom förhoppningsvis kan tillföra något annat kanske till den musiken som inte har funnits där. Om jag ska jobba med en popartist till exempel. Men det har aldrig varit en ambition att, så att säga, blanda genres eller lägga till någonting klassiskt egentligen. Det är mer tidlöst. Så kanske man kan säga. Ja, absolut. På något vis så hänger all musik ihop någonstans, tänker jag mig. Att var man än sätter ner spaden, så att säga, var än man börjar gräva, så upptäcker man mer och mer kopplingar åt olika håll. Och det är inte att det går väldigt tydligt linjärt eller geografiskt så, utan man kan gräva ner sig i en låt av Dylan och upptäcka att den har kanske väldigt mycket gemensamt med en trubadurtradition från 1500-talet i England eller någonting, om man gräver åt ett visst håll. Och samtidigt så kan man också hitta någon annan koppling eller någonting som kanske har att göra bara på någonting som klingar. Det som jag har försökt liksom ta till mig är liksom från den musiken som inte är symfoniorkesterns värld, så att säga. Om vi säger att det är elektronisk musik eller det kan vara elgitarrsolon, det kan vara vad som helst. Att jag har försökt också översätta den till orkestern. Att liksom ta in mina erfarenheter från den andra musiken. Det kan vara vi sätt att spela som folkmusiker gör, hur de spelar fiol. Liksom. Det är speciellt stråkteknik och sånt där. Och så har jag försökt alla de här grejerna som jag har fått lära mig, erfarenhet av alla de jag har mött och fått jobba med, att jag försöker ta med mig det och översätta i arrangemangen tillbaka till orkestern. Försöka, ja. Och det kanske är någonstans där i det, om jag har fått ett sound på något sätt, så ja, kanske det skulle kunna vara det i så fall. Du är musiker från början?
Jag spelade fiol från början och elbas. Men du spelar inte så mycket, det är mer det skrivande som är det centrala. Det är arrangeringen som har varit, det är liksom kärnverksamheten för mig. Det är där allting utgår ifrån. Och allt annat, dirigering eller även dirigering till exempel, det är bara en sorts bieffekt då av arrangerandet. I den klassiska världen är komponist och dirigent och solist, det är väldigt liksom högt upp i näringskedjan. Sådär. Att som arrangör är man liksom friare på ett sätt. Det är inte kopplat till viss roll på samma sätt. Liksom. Man har en mycket större frihet. Din process, alltså hur väljer du? Ser du någon tråd i de sakerna som du har valt att göra? Alltså finns det någon slags röd tråd som löper genom hela? Jag har ju försökt skapa mig en repertoar med musik som inte liksom har funnits för orkester genom att skriva arrangemang och sådär. Och för det är något som jag är väldigt fascinerad av, symfoniorkestern, hur den fungerar och även egentligen hela den klassiska musikvärlden. Deras relation till traditionen. Att en orkester kan på samma konsert spela barockmusik. Det kan vara en Beethoven-symfoni och det kan vara uruppförande av ett stycke. Och helt så här liksom färdas i en sorts, helt fritt i musikhistorien. Och att det finns en tradition som upprepas hela tiden. Och att varje gång den här Beethoven-symfonin spelas så måste den väckas till liv. Det är inget som bara finns där, utan det är som med all musik, den måste liksom leva. Och de här olika projekten som jag har gjort har jag försökt få med den musik som verkligen betyder mycket för mig. Och det kan vara då som Björk och Bowie eller Kraftwerk, det kan vara Apex Twin eller annat som jag har lyssnat mycket på och som sen jag försöker ha med mig i olika sammanhang. Att jag har en sorts repertoar som jag kan få upprepa och pröva och testa. Det blir en sorts hållfasthetstest. Också. Just med Kraftwerk så har ju de, det är lite som Beethoven, de liksom bygger upp sin musik med väldigt enkla beståndsdelar så här, och upprepar den mycket och de där liksom monoliterna får något sånt där väldigt monumentalt till slut via upprepningen. Den blir storslagen och symfonisk och det är som Beethoven, upprepar väldigt enkla små motiv tillräckligt många gånger och liksom en sorts trovärdighet som investeras varje gång det här upprepas och det laddas med olika saker och så blir det fullständigt monumentalt, naturligtvis. Och det finns det där hos Kraftwerk. Det är därför det är så lockande att hålla på med den musiken. Samtidigt är orkestern som en kropp. Alltså att det blir som en organism. Liksom. Mm. Precis. Och det är... Alltså när jag har suttit och transkriberat Kraftwerk och lyssnat på det väldigt noggrant och lyssnat på det på så här jättelångsam hastighet och så har jag märkt att de har jobbat så otroligt noggrant med alla ljud. Det är inte så att det upprepas exakt likadant, utan de har ju från sitt håll försökt liksom få in den här mänskliga faktorn att ljud och upprepningar förändras lite grann hela tiden. Så att när jag har jobbat med orkester med den här musiken så har instruktionen från mig har varit tvärtom då, att försök verkligen spela exakt likadant som att varje takt är exakt likadant. För det kan nämligen aldrig bli så när det är människor som spelar. Så det är som att vi har försökt uppnå samma resultat från två olika håll. Att den här mänskliga disciplinen, man gör allt man kan för att försöka upprepa sig, men det går ju inte. Och då blir det ett liv och en spänning i det också. Det som händer i det klassiska synsättet på repertoar och på traditionen och sådär är också att musiken blir liksom frikopplad från sin upphovsperson och lever sitt eget liv. Och lite i pophistorien så att säga, som poppen har funnits så pass länge nu så den börjar bli en egen liksom, historieskrivning. Sådär. Så blir det ju en speciell situation i och med att mycket av den musiken finns i sin grundform inspelad som en skiva.
att skivan är konstverket, liksom artefakten. Och då, de enda som har haft mandat att framföra det kanske är artisten själva. Det är då liksom det har verkligen varit trovärdigt. Men vad händer sen liksom, när artisten inte finns längre och det enda som finns kvar är liksom den här, så att säga, fotografiet av musiken, om man ska säga. Att hur ska den kunna leva vidare i en sorts stor musiktradition? Den, jag försöker liksom att, vad händer om man försöker göra den här musiken så att den kan vara en del av en större tradition, en längre tradition, som inte är bara i skivbackarna och på nostalgiska tribute-konserter, utan en del av en, av någon större kretslopp. Vad tror du är den stora utmaningen för att man ska kunna jobba vidare på det sättet? Finns det någonting man skulle kunna göra för att det skulle kunna gå lättare? Just med tanke på skillnaden mellan nostalgi och tradition, tänker jag på. Ja, det som jag tror håller på att hända från orkestrarnas sida i alla fall, är väl att man har kanske en annan synsätt, börjar få ett annat synsätt på vad är den viktigaste samtida musiken. Vilken är det som har betytt mest? Vilken har liksom den här största kvaliteten? Det är inte helt säkert att det bara är musik komponerad av orkestertonsättare, så att säga. Utan att, det är, att man kan liksom se ur ett vidare perspektiv. Så jag känner mig ganska lugn inför orkesterns syn på det här. Det tror jag kommer ske av sig självt. Det som däremot är det svåra, tycker jag, det är att mycket av populärkulturen, populärmusiken, håller på att bli så, vad ska jag kalla det, den är individualiserad på ett sätt. Att liksom, det är så viktigt att vara originell, att äga sin produkt, att man har sitt eget skivbolag, man är som ett varumärke på något vis. Och det här som det blir när någonting blir en produkt och det kan, man kan dessutom tjäna massa pengar på den, så skyddas den också på något sätt. I liksom en dystopi i framtiden så blir liksom popmusikhistorien som en så här gigantisk kyrkogård med mausoleer liksom, som hyllar en svunnen storhetstid, som bevakas liksom av såna här upphovsrättsadvokater. Som liksom allt, inget får röras och allting är liksom, ska vara som det är. Som museiverksamhet. En sorts... Ja, och det som återstår då är just nostalgin. Och så att allting blir tillbakablickande på en svunnen storhetstid på något sätt. Där inte den här musiken kan på något vis uppgå i en självklar tradition. Där den befrias från artisten och lever sitt eget liv. För den är så förknippad med hela artistgrejen. Glad över den frihet som liksom arrangörsrollen är. Man har ett stort ansvar gentemot musiken, självklart. Men det är inte så att, den, att jag bevakar den som en investering. Eller så. Om man pratar på ett mer personligt plan, vad tror du är din drivkraft? Det är en svår fråga. Man liksom, tack vare musiken så kopplar man ihop många saker i sitt liv som annars känns som helt separerade. Och
För mig har musiken alltid varit tryggheten som jag kan vila i på något sätt. När andra saker inte har varit det. Nu har du fått det här stipendiet, ja. Det stora musikstipendiet. Mm. Vad ska du göra med pengarna? Oh, just det. Vet du? Ja, alltså, det innebär ju att jag kan köpa mig tid. Det är det viktigaste. Att jag kan ägna mig längre tid åt olika projekt. Och det är jag väldigt tacksam för.